Here he is. Here he is. Yes! Fan vad fin. Var det en kongtjur? Jag tror det är en kongtjur. Helvete. Grattis. Och sen har du en där med. Torshot. Yes, torshot. Ta och filma lite där. Jag måste bara hålla den så där. Låtta mig gott. Den var fin som satan, du kan se. Det kom igen till. Och hoppade över denna när jag sköt den. Vad tog hon vägen sen? Ja, den snurrade runt här. Vad fan? Ta med kameran med så snitt. En bild där vid. Gott!